Ni vet om det där uttrycket när grisar flyger, eller hur? Det är sannerligen dags för en gris att flyga, nämligen A10C2 Tank Killer. Vilket är Eagle Dynamics uppdatering av deras klassiska A10-modul. Och hittills så kan man mycket tydligt se arbetet de har lagt i den externa modellen. Det finns lite bumpar ifrån tankningsflygplan här på nosen. Själva detaljrikedomen är lite mer åt, jag vill inte säga Hitler-hållet, för det är inte så detaljerat. Men det är faktiskt helt okej, får jag väl ändå säga. Och framförallt en förbättring över den tidigare A10 då. Så tanken är då att vi ska ta det här flygplanet som är utrustat med bara sin famösa automatkanon samt en targeting pod. Och vi ska helt enkelt bara göra oss lite mer bekväma med det. Vi ska ta en kortare flygning, varken mer eller mindre. Och vi ska helt enkelt röra det här planet upp i luften och kan flyga det lite och sen så använda kanonen om vi då lyckas med det konststycket. Så det kommer inte bli någon djupdykning i systemen. Det kommer inte bli några förevisningar av några av de nya vapnen eller annat motsvarande. Utan ni får helt enkelt nöja er med att det enda ni kommer få se idag är det som jag helt enkelt kommer att lyckas göra så här nu när jag är lite sådär precis lagom mystrött. Bara liksom vill flyga lite med ett plan hit och dit. Så förvänta er absolut ingenting mer än att det är en trött person som inte kan flyga A10 som flyger en A10. Och sen så kan ni fylla kommentarerna med alla fel jag gör. För jag kan garantera att det kommer bli några fel av det här. Jag kan nämligen inte flyga A10 värt ett skit. Och det är lite fascinerande därför att jag köpte faktiskt A10 innan DCS World fanns. Jag köpte A10, DCS A10 på Steam när det var en självstående simulator. Och den hann ner rätt långt i pris faktiskt. Innan DCS World kom och DCS A10 återigen började kosta en hel del pengar. Så vi ska trimma lite. Just det, ja, vi har en targeting pod på ena vingen och vi har inte en targeting pod på andra vingen. Vi ska trimma ut det här planet lite. Så ska vi se om. Ja, det där var intressant. Varför vill inte trimmen lyda då? Ja, om ni ursäktar, jag ska bara se så att. Nej, jag ställde faktiskt in trimmen. Det verkar inte ha sparats, så då ska vi bara cleara all trim. Så left wing down, vilket är den vi vill ha. Nose down. Nose up. Och right wing down, sådär. Då prövar vi igen då. Sådär, det gick mycket bättre. Nu så har vi trimmat planet och kan dessutom fälla in landningsställen, vilket var någonting vi hade glömt. Och fälla upp klaffar. Egentligen är allt sånt det saker som jag borde gjort innan jag började bry mig om trimmen, men jag är lite enkelspårig på det viset. Cockpiten ser också avsevärt bättre ut, får jag säga. Den känns mycket tydligare, inte lika artificiell som den tidigare cockpiten gjorde på A10C. Och det känns lite konstigt att prata om liksom den tidigare A10C och allt det där, därför att egentligen så är det inte så stor skillnad. Det är ju trots allt bara en uppdatering, om än en intressant och bra sådan.
Så vi ska helt enkelt bara fortsätta vår lilla mysflygning upp här längs med kusten från Batumi. Så ska vi se hur långt vi kommer och om vi lyckas använda storkanonen. Jag har placerat ut lite måltavlor. Hittills så måste jag också uppskatta den här lilla kartan. Jag kan tänka mig att den kommer bli väldigt användbar. Inte för att jag vet hur man använder den, men där har vi en manuell auto. Och vi har ingen sensor of interest. Här planet verkar ha ett intresse av att ignorera mina trimningar bara, men det antar jag att sånt man får leva med. Flotten ser ut som den ska, och det är ungefär samma flottel som jag har på mitt skrivbord. Just nu har vi dessutom Master Arm på safe, så vi ska försöka ändra på den saken. Där hade vi det, Master Arm, Gun PAC Arm, Targeting Pod On, sådär. Och där har vi antagligen Sensor of Interest, antar jag ju då. Där har vi en rad med fientliga fordon. Vi kommer in längs med den här sidan först. Och ta en titt. Det är lite synd att den där fullständiga dammeffekt... Oj, jag förväntade mig inte att målen skulle skjuta tillbaka direkt. Nu gör de det, så... Men vi har lyckats sätta några mål i brand där nere. Med vår stora, fina kanon. Resten har börjat sprida ut sig, så vi lyckades skjuta sönder 2 stycken fientliga fordon. På första passet med vår stora, fina kanon. Det är inte helt fel. Nu råkar vi fälla remsor därför att jag misstog knappen där man brukar ställa, normalt så ställer in sensor, alltså normalt sett så har jag på tummen på min spak TGP, det vill säga där man väljer saker på radarskärmar och motsvarande, men det har inte jag på A10. På A10 sitter den på en annan plats. Och det är som det ska vara. Det är bara det att jag inte är van vid det, så rullar in. Kan vara så att jag siktar lite för noga, men alltså precisionen i den här automatkanonen är det inget fel på. Om man bara tar sig tiden att verkligen rada upp målet i siktet, så förstör man generellt sett det man siktar på. Det går inte riktigt att säga om så många automatkanoner i det här spelet generellt. Så jag är nöjd, får jag väl ändå säga. Där small ytterligare 2 mål, så vi kommer väl gå runt. Och... anfalla lite till med storkanonen. Jag måste säga att jag kan egentligen inte märka någon avsevärd skillnad från den tidigare A10. Men jag har inte, och jag vill verkligen betona det här, jag har inte spenderat tillräckligt mycket tid i den tidigare A10 för att jag ska känna, för att jag skulle märka en sån skillnad. Men jag tycker ändå att hon hanterar sig lite bättre, men jag tror att det har mer att göra med att jag inte har sådär jättemycket last ombord.
ungefär en sekunds salva räcker för att slå ut ett mål med automatkanonen. Och det är faktiskt rätt imponerande. Sen så gäller det att man ska träffa också. Där är det väldigt störande med de dammmoln som kastas upp när man skjuter. Därför att det känns inte riksom att de dammmolnen följer naturens lagar, men vi kommer runt. Vi kan gå in på en lite mer djupdykning, så har vi två stycken mål väldigt nära varandra till vänster där. Vi kan se om vi kan lyckas sätta båda med en salva. Det var en väldigt lång salva. Men vi fick båda målen med den, så allt väl på den punkten i alla fall. Jag är också lite imponerad av ammunitionsmängden. Jag hade faktiskt väntat mig att det här, att automatkanonen skulle ha slut på ammunition vid det här laget. Men vi får se. Det kan vara så att någonstans här försöker väl siktlinjesindikatorn varna mig för att jag har lite ammunition kvar. I alla händelser, för mig så kommer A10C förhoppningsvis vara en ny tändning i intresset av att faktiskt lära mig A10an. Alltså, jag har alltid tyckt att den känns så svår att lära sig, och förhoppningsvis så har jag haft helt fel i det. Så. Det är i alla fall väldigt kul att sitta och skjuta prick på fordon med en av världens mest kraftfulla 30mm automatkanoner. Snacka om att den känslan är riktigt, riktigt jäkla bra. Vi kommer runt. Vi går in. Tre mål klockan 12. Korta salvor. Alltså det är faktiskt rätt fascinerande med vilken kontroll man kan utöva med kanonen. Den är utan tvekan väldigt, väldigt träffsäker. Sen så flyger jag nog lite väl lågt. Men det är därför vi sitter i ett badkar av armerad titan, så att piloten ska känna sig säker. Vi rullar in.
Jag vet inte varför de envisas med att skjuta på mig. Så där, ammunitionen är nu slut och det börjar bli dags att ta sig ut ur stridsområdet. Ryssen har fått smaka på den stora kanonen oavsett. Och deras försök att skjuta på oss har inte lyckats speciellt bra. Så det är väl egentligen dags att återvända till ett flygfält. Landa där och vi kan faktiskt välja Kobletti. Kobletti är visserligen en neutral flygplats, men jag vill nog hellre landa där än Batumi just nu. Så där, lite luftbromsar. Flygplatsen är klockan 12 så vi svänger till ungefär klockan 10. Vi lyckades i alla fall slå på targetingpodden. Ska se om vi kan lyckas binda den till en sensor of interest. Nej, det verkar gå sämre. Intressant att den kan bindas till ett AA-läge också. Inte för att vi vill det, men... fäller ut landningsställ. Vi kommer in för landning. Försiktigt nu. Lite mera fart. Vi stänger av targetingpodden. Och går in för landning. Luftbroms. Kanske inte den mest stabila landningen, men förhoppningsvis en som kommer fungera i alla fall. Kanske sjunker lite väl snabbt, men förhoppningsvis fungerar i alla fall. Luftbroms bibehålls och kanske lite för hårt där nere på däcket, och sen så ska vi väl se till att vi inte står på rumpan. Det här är inte en stå på rumpan affär. Vi är som en plastmodell där någon har glömt att stoppa i en vikt i nosen. Så där. Då Det här planet vill stå på ändan. Vi får helt enkelt hålla in bromsarna för att försöka hindra det från att göra det. Det här är faktiskt lite fascinerande. Vi ska se om vi kan fälla in luftbromsarna. Men alltså,
så fort vi, vi kanske ska fälla upp klaffarna också så att vi ger planet lite mindre lyftkraft också. Intressant nog så verkar det inte som att vi har gett planet mer än några repor som mekanikerna kommer svära friskt över. Där snackade jag väl antagligen för tidigt. Vad... Den tycker inte om att landningsställen är nere, så antagligen så har väl skadat landningsställen på något vis. Men i alla fall, för att vara en första flygning med A10 C2 Tank Killer så tyckte jag ändå det gick lagom bra. Landningen var, kunde väl gått bättre. Men när det kommer till mina flygningar så är det väl egentligen så att landningen kunde alltid ha gått bättre. I alla händelser, vi kommer att förhoppningsvis att flyga mer av A10 i framtiden. Så håll utkik på detta utrymme. Så får vi se vart vi det bär när grisar flyger.